Hej allihopa, nu är jag tillbaka med en ny video, en hemlig nattvideo. På natten, klockan är typ bara 4, eller jag vet inte om det är natt riktigt. Jag vet inte om det är natt längre, men det är inte ljust ute heller. Det är inte supermörkt ute heller, så ni vet. Och ni vet varför jag var här? Jo, för att jag var törstig och dricka något. Så det var gott att dricka något som jag tar i munnen. Speciellt på natten när man går upp och dricker. Så jag tror man är jätteskönt att dricka något. Nu. Det är något smuts för glaset. Ja. Nej, inget smuts. Ja, men ja. Jag ska fortsätta sova. Jag ska få sladda upp den här videon. Så hörs vi nästa. Gilla. Kommentera. Prenumerera. Se på vinklockan och dela. Så missar ni aldrig nästa video. Men jag har tillbaka det, så ses vi då. Hej då.